Tjena. Tjena, det är läget. Ja. Är det covid eller? Covid. Tjena Göran. Hur är läget? Det är bra. Ja, det är bra. Det fan. Där är du. Ja, där är du. Där är läget eller? Ja, det blir väl det. Skanssundet. I Skanssundet, där bor du. Och sen efter det, då bor jag själva rutten så att säga. Okej. Okay. Och då håller vi hastigheten när du står på märkena. Alltid 10 över. Nej. Alltid 10 över. Då är det 5 över när det är så många. Kom ihåg att du har 300 meter släp också. Ja, bra. Tack. Redarna vid runda bordet. Jo. Och vad tycker du så här? Vad tycker du om vad heter det? Vad tycker du nu att du får åka på båten så här på sommaren? Är det skönt att... Jag har åkt på redan. Men inte sån här färger. Nej, men inte idag va? Nej. Det är friskt idag. Är det första gången du åter på? Är du nervös? Ja. Jag blir snurrig i magen innan. Jag ser bara stolparna. Bra då för det här. Ja.